samarbeta med ABF. När det gäller partikongressen hade egentligen då får man frågorna. Och tack för möjligheten att komma hit till här. Den här välkommen Gabriel Andersson. Jag ska skriva på musik. Om ni förmodligen allihopa känner till. Och då får ni också väldigt gärna sjunga med. Om ni känner för det. Och det är som jag kommer från Franska skolan. Somliga går med trasiga skor, klaren bråder på. Gud fader som i himmelen bor, han tar mig vart han vill. Gud fader som i himmelen bor, blundar och sover sött. Vem bryr sig om ett par trasiga skor när man är gammal och trött? Vem bryr sig om hur dagarna går? Jag bryr mig inte ett spår. Du kan aldrig se ner i min grav, för du tar där du vill. Då har någon annan tagit din stol, det vet du inte om. Du känner varken regn eller sol ner i din mörka grav. Vem bryr sig om hur nätterna far? Jag bryr mig inte ett spår. Bara jag från mitt ansikte kvar, dold i min älsklings hår. Så, jättebra. Ska ta och spinna lite och köra en egen låt. Som jag kommer köra tre stycken. Eller, fyra innan låtar jag vill göra. Den här låten heter October Rain. Och den passar nästan ut idag. Det är lite möjligt i alla fall, för det är inte riktigt October Rain idag. Men för att låtsas. Här kommer den här fallet. I've been waiting for the moment when everyone's around. October rain is closing in, each day gets darker than before. Sometimes I feel like the time is standing still when you are far away from me. 'Cause I won't leave you without a single trick. It won't leave you no scar. 'Cause time, what it knows when you let go of the truth. But I know I'll be alright when October rain is here. So hold your breath, think of the tears when you're around.
Through the gates where we lost ourselves, the fire's building up. We were lost under the surface when everyone's around. You can tell me that I'm not here, but I'm suddenly here. Cold December was taking place. We got cold feet every night. 'Cause I will tell you that love has no fears when you're not around. 'Cause time won't heal no wounds when you let go of the truth. But I know hold your breath, thick on the tears, when it's taking on your youth. But I know I'll be alright when October rain is here. So hold your breath, thick on the tears, when you're not here. Så nästa låt, det är faktiskt den första jag skrev, och den skrev jag till min bror när han gifte sig faktiskt. Close your eyes, make a wish, hope that I'm still here with you. 'Cause I will not go away when you're not ready to hold my back. It's too late to let go of the world. We're spinning madly round. It's too late, and never hope. Your arms around my waist. So stay with me tonight, and we shall live. I love you now, and I always will. 'Cause I will never leave your side again. So love me now, always will. Ooh. Ooh. 'Cause when everything seems pointless and you don't know what to do, I'll tell you which direction to go. 'Cause when your dreams turn into nightmares and when you're fading to gray, I'll be next to you, holding hands. So stay with me tonight, we shall leave.
också en egen låt. Den här låten var faktiskt lite rolig, för det var nämligen så att en gammal, väldigt gammal kompis bad mig på skoj skriva en låt till henne faktiskt. Så jag gjorde faktiskt det. Men jag blev ganska nöjd med den, så jag fortsatte att spinna vidare på den, om man säger så. Heter Louise. Hey Miss Louise, where are you now? 'Cause I've been dying to hold your hand once again. We were young, we were tough, 'cause I miss it, 'cause I miss it like hell. So hold on, you see there's plenty more, just hold on. It's now or never, Miss Louise. Cause I miss your face like how we were kids. We were kids on a day when everyone's not around. We still see ourselves. So hold on, you'll see there's plenty more, just hold on. You'll see there's plenty more, Louise, and nothing matters, we're not taking chances, Louise. When nothing matters, we're not taking chances, Louise. So hold on. Just hold on. So hold on. Just hold on. You just hold on. Hold on, Miss Louise. Hold on, Miss Louise. Det finns hopp om framtiden när det kan låta så här från en socialdemokratisk scen, eller vad säger vi? Ja, men så bra alltså. Jag tycker att det är jättebra att vi har kulturinslag. Jag själv brukar kalla mig för en kulturkofta, för det står jag för. Vi måste jobba med båda våra hjärnhalvor, och att musiken är ett sätt att göra det. Mer kultur kommer det förmodligen nu när Kristina Lundqvist kliver fram och ska berätta lite grann om ABFs verksamhet. En ost kommer han också att få, en härjunga produkt, Daniel, innan han går vidare. ABF vill vara en del av samhällsdebatten, och jag ska inte bli långrandig. ABF vill bara påminna er att vi finns, och
och att det är så mycket mer man kan göra än att sitta runt ett bord och läsa en bok. Den tiden när man läste 7 personer och läste en studiecirkel, den är liksom, visst kan man göra det om man vill det, men det finns så mycket annat. Alltså ABF har ju det här med kultur, precis som vi hade här. Sång och musik, föreläsningar, utställningar, film. Vi har det här med, alltså, jag är ju både ABF-are och ordförande i Vänsterns arbetarkommun. Jag vet vad svårt det här är att få folk att sitta på en studiecirkel. Men vi har ju å andra sidan så mycket träffar. Vi har korta träffar, kanske några timmar. Det kommer någon annan politiker, det kan komma en kommunal tjänsteman. Och då blir det något som kallas för annan verksamhet. ABF påstår att det är en politisk handling att samarbeta med ABF. Varför säger vi det? Jo, det är ju så att studieförbunden finansieras genom samhället. Och ju mer ABF och arbetarrörelsen kan ta åt sig av de pengarna, desto mindre får ju våra konkurrenter som ofta har ett annat politiskt parti bakom sig. Därför ber jag er att tänka på det, att kom till ABF med era idéer och kom med era tankar när ni behöver. Ni kan behöva underhållning, ni kan behöva en talare. Gör gärna en sammanfattning vad ni har gjort under året. Och lämna in till ABF, så ser vi vad man kan rapportera. Det är ju så att det är timmar som ABF lever på. ABF är ju också en pedagogisk resurs. Det kan handla om idéer och erfarenhetsutbyte. Det kan handla om planering av en kurs. Det kan handla om medverkan av handledare, genomförande av utbildningar. Och vi kan bidra med administrativt stöd, lokaler och också ekonomiskt stöd i små. Det är ju så att det finns andra partier som är medlemmar i ABF som är mycket duktigare än vi är faktiskt på det här med och rapportera till ABF. Så jag vill bara än en gång mer tänka på det här att ABF finns. Tack ska ni ha.